13 timmar senare hade pirater tagit våra skepp och vår last och mördat 9 människor. Men, mina vänner, även om båtarna inte nådde Gazas hamn, så finns det något som har nått fram till människorna i Gaza. Något som kanske är viktigare än vår last. Vetskapen att det inte står ensamma. Världen ser dem och fördömer blockaden. Det kommer inte att bli sig likt. Och det kommer fler båtar. Och till mina barnbarn kommer jag att kunna säga, vi stod inte bara och såg på. Och solidariteten mellan folken kan inga vapen knäcka. Tack. Det är en person som man kan väcka mitt i natten och jag kan argumentera oavbrutet utan att ens behöva tänka efter för sin sak. Mina damer och herrar, Mattias Gardell. Kamrater! Compañeros! Bröder! Systrar! Ijuan! Jag står här idag med mycket blandade känslor. Jag känner en stor glädje över att återse er här. Jag känner en stor sorg över de 9 bröder som mördades av israeliska elitsoldater när de i strid med folkrätten bordade vårt fartyg långt ute på internationellt vatten. Allt heder till dem. Min sorg sträcker sig till de mördades familjer. Igår var det en begravning i Istanbul. Jag känner sorg över dem som fortfarande ligger under intensivvård. Och jag hoppas att de kommer att klara sig och leva för att ta upp kampens fana igen. Jag känner en stor vrede över att Israel återigen manifesterar sig som en skurkstat. En piratstat. En laglös mordmaskin. Som inte drar sig för att angripa en humanitär fartygskonvoj som kommer med återuppbyggnadsmaterial, avsaltningsanläggningar, cement, medicinsk utrustning, skolmaterial till den befolkning i Gaza som under 3 års tid tvingats leva i världens största utomhusfängelse. Jag känner också mig beklämd över det uppdrag som vår stackars israeliska ambassadör har fått. Det kan inte vara lätt att vara israelisk ambassadör idag. Han går ut på TV och försöker lägga skulden på den humanitära icke-våldsaktivister som obeväpnade försökte komma till bröderna och systrarna i Gazas undsättning. Han påstår att de israeliska soldaterna sköt skarpt i självförsvar. Han påstår att Shipto Gaza anföll den israeliska flottan. Häpnadsväckande påståenden.
Vilken argumentation! Vem bordade vem? Sökte dessa sex fartyg med sin last av cement och avsaltningsanläggningar upp den israeliska flottan som råkade befinna sig på söndagsutflykt internationellt vatten 105 sjömil utanför Gazas kust och anföll dem? Var det vi som bordade de israeliska fregatterna? Den mest avancerade utrustning vi hade ombord var inte missiler. Här fanns inga gasgranater, inga splitterbomber, inga ljudbomber, inga osis, inga pistoler. Den mest avancerade utrustning vi hade var elektriska rullstolar. Menar ambassadören att det var en elrullstolsattack mot den israeliska flottan? Jag känner också stor stolthet. Stolthet över er och alla de miljoner människor världen över som i måndags spontant samlades på gator och torg i alla större städer för att tillsammans manifestera sin solidaritet med Gazas instängda befolkning och sin avsky över Israels folkrättsbrott. Och jag känner en beslutsamhet att fortsätta ta det ansvar för folkrätten och mänskliga rättigheter som våra regeringar, trots allt deras tal om mänskliga rättigheter och demokrati, vägrar sätta handling bakom. Om inte blockaden hävs så kommer vi tillbaka. Det går fler båtar. Rachel Corrie kommer att närma sig alldeles snart. Stoppar om Rachel Corrie så kommer vi igen. I dagarna så har brev strömmat in från Italien, Frankrike, Spanien, Belgien, Nordafrika, Latinamerika. De säger vi kommer med båtar. I Turkiet fanns det två ledare i den största dagstidningen. Den ena sa att nästa gång kommer vi med 1000 båtar. Den andra ledaren sa att nästa gång då kommer vi att ta all världens lastfartyg, all världens passagerarbåtar, all världens gummijollar. Vi ska alla åka till Gaza. Vi tänker inte ge oss, för Gaza är fritt. Länge leve Palestina! Länge leve Palestina! Länge leve Palestina! Länge leve Palestina! Länge leve Egypt och Gaza! Länge leve!